Jag heter Hampus, jag är 15 år gammal och kommer från Stockholm. Mina största intressen är musik i allmänhet. Jag spelar lite trummor, eller ganska mycket trummor. Sjunger, gitarr, det mesta. Ja, jag sökte till Idol först för att det var kul, men sen för att ta det mer seriöst nu senare i tävlingen. Jag trodde aldrig jag skulle komma så här långt, men det gjorde jag tydligen. Ja, det har varit det bästa gänget jag någonsin varit med i hela mitt liv, tror jag. De är hur sköna som helst och jag älskar varenda en av dem.